Det är ingen som kikar på 35 gånger pengarna Malmö som kuponggränsare. De åker till London och möter Chelsea. För ja, de pengarna sparar vi. Malmö ser tyvärr pinsamt svaga ut som den Malmö-supporter jag är. Varmt välkomna till Betsson Highscore. Vi är tillbaka, men i lite ny skepnad. Inte bara de som sitter i studion, utan idag ska vi prata om Champions League. Normalt sett så är det Premier League, som jag vet att ni två älskar. Men Champions League, Daniel Olenklint, varmt välkommen från Överodds. Det är väl någonting alldeles speciellt, va? Ja, men det är klart det är. Vi får ju de bästa lagen från de stora ligorna. Och det är klart att Champions League kittlar lite extra. Ja. Jesper Hoffman, varmt välkommen. Tackar. Vad har du för relation till Champions League? Ja, det är väl som med alla fotbollsälskare. Det är ju det största. Mm. Och jag brukar tycka att hösten kan vara lite så här seg ibland vad det gäller just Champions League. Att grupperna känns avgjorda. Men jag har en helt annan känsla i år faktiskt. Jag tycker att många grupper har blivit väldigt spännande tidigt. Det är med glädje. Man ser fram emot omgång tre här. Håller du med, Daniel? Jag har varit väldigt tydlig i Toto Balotto att jag tycker att det är för mycket turistande i Champions League och att just det Jesper är inne på, att det har varit ganska tråkiga, enkelriktade vägar mot åttondelsfinaler. Men lite annorlunda i år. Lite bättre, ja. Det är ju den där nivån man måste hitta. Att det finns fortfarande möjlighet för lag typ Malmö att komma med i Champions League och allt vad det betyder för intresset i Sverige. Men naturligtvis så måste vi nog skruva det lite grann mot att det blir lite mer competition redan under hösten. Det är jag med på. Ni spelar mycket båda två. Och jag misstänker att jag vet att ni har kollat på den här omgången. Tagit ut era tripplar. Är det okej med dig, Daniel, om jag börjar med Jesper? Absolut. Härligt. Jesper, du har valt Shakhtar Real, Atletico Madrid, Liverpool, Club Brygge mot Manchester City. Ska vi börja med Real Madrid då? Mm. Deras säsongsinledning. Du tror ju på Real Madrid, ska jag säga. 1-0 har du ju resultattipset. Men vad säger du om deras säsongsinledning och framförallt då Champions League? Ja, men Champions League har de ju satt sig i en liten jobbig position här nu. De inledde ju gruppen på bästa möjliga sätt genom att vinna mot Inter, men så kom den här otroliga skrällen i förra mötet då mot sherifferna från Moldavien. Förlust då hemma på Bernabeu, vilket man inte alls kunde tro innan, vilket gör att den här matchen nu som väntar då mot Shakhtar är otroligt viktig för Real Madrid, för det här är ju ett getingbo. Sheriff står på 6 poäng, inte finns där, och Shakhtar har ju ställt till det för fler lag historiskt sett i Champions League, så att otroligt viktig match för Real Madrid. Men de har ganska bra förberedelser inför den här matchen. De slipper ju att spela La Liga inför matchen då. De får spelledigt då, eftersom de har många sydamerikanska spelare som kommer tillbaka sent från sina landslagsuppdrag, vilket gör att de kan ha fullt fokus på den här matchen. Och med kniven mot strupen så tror jag att de fixar det här ändå. Jag noterar att du i resultattipset spelar resultattipset, hörrni. Det är bara att gå in på resultattipset.se så kan man skapa ligor med varandra. Man kan haka på i vår Toto-tävling som vi har där borta också under Champions League. Vinna fina priser. Men det, bara 1-0 Real. Du tog inte på någon... Nej, Ancelotti, han kommer att se till att det är tryggt och stabilt bakåt i den här matchen till att börja med. Men att man löser det på något sätt ändå med ett 1-0-mål. Kanske Benzema då, som kanske är en av världens absolut bästa spelare för stunden. 1-0 räcker och sen tror jag att man slår vakt på sin ledning. Mm. Atletico Madrid, Liverpool, andra spelet. Daniel, han har satt 1-1 på resultattipset här. Spelar kryss i trippen. Håller du med honom? Det vill säga att jag själv spelar raka kryss. Det kanske ska vara något uppenbart läge där båda lagen verkligen är gynnade av det. Men det är klart att det finns ju en hel del argument för att det här kan bli ganska tajt och att en poäng är ganska okej för båda lagen. Det är väl kanske Atletico som eventuellt jagar 3 poäng. Liverpool har ju inlett med 2 segrar, men Atletico kan vara det laget som är mer intresserad av att gå för seger. Men har du väckt in det som jag tycker är att Atletico har sett lite bättre ut på slutet?
Jag tycker att de gjorde en ganska bra forcering senast i Champions League. Jag tycker att de har sett lite bättre ut i ligan. Slog i Barca här i sista mötet innan. Dessutom att det är någonting på gång och sen så möter de ett bra Liverpool och att det då liksom borgar för att det kan bli ett kryss. Ja, men min känsla är att jag tror ändå att båda lagen är hyfsat nöjda med krysset. Det är klart att Atletico de Madrid, de behöver ju en helst en seger. Den står ju på 4 poäng, vilket är en godkänd inledning. Det var ju poängtapp där mot Porto i första. Det var väl inte helt enligt planerna. Men de möter ändå kanske världens bästa lag för stunden. Jag tycker att vi måste ändå säga det om Liverpool har varit riktigt bra här i säsongsinledningen. Och det är en tuff nöt att knäcka. Det är inte bara att gå och vinna den matchen. Samtidigt som Liverpool med 6 poäng åker dit och är nöjda och tar krysset. Har United sen helgen efter att de ska möta i en otroligt stor match i ligan. Så krysset tror jag ändå båda känner sig ganska nöjda med om vi har 1-1 runt 70-75. Jag tror inte Atletico kommer att togsatsa då. Nej. Sista matchen i trippen är seger för City. Åker till Belgien, Klubb Brygge. Där är ingen snack, va? Nej, jag tycker inte det. Även om Klubb Brygge har överraskat otroligt starkt att vinna här borta mot Leipzig senast. Jag tänkte att Genk, så här, är det det som är laget i Belgien just nu? Ja, men verkligen. Så kommer Klubb Brygge in från vänster och är också, men ser stark ut. Ja, definitivt. Riktigt bra start för deras del. Och man hade ju verkligen någon som slag på sig i den här gruppen. Men de är ju i allra högsta grad med om det. Men nu väntar dubbelmöte mot City och det blir jobbigt. City med så gott som fullt upp. Ska inte vara några skadebekymmer där. Gündogan har ju varit skadad men ska vara tillbaka nu efter uppehållet. Och jag tycker de har imponerat i de här större matcherna nu i ligan då, när man mött både Liverpool och Chelsea. Och nu efter förlusten då, som det går väl att argumentera för kanske att man borde ha lämnat Paris med minst en pinne i bagaget. Men det blev en förlust och då är man ju revanschugna såklart när man tar sig an belgarna här. Mm. Det blir en bra brygga över till din trippel, Daniel. Mm. För du har också City med. Mm. Jag älskar dina, jag har känt dig länge och älskar dina små spelarspaningar. Jesper nämner Gündogan. Mm. Jag misstänker att du var imponerad av hans förra år och vad Pep Guardiola liksom skapade med honom. Hur viktigt tycker du att han är för City nu? Ja, men City är ju bra på det mesta, men kan ju bli lite plottrigt ibland. Jag tycker att Gündogan har en förmåga att komma in i straffområdet och avsluta som få andra spelare har i den positionen. Så att han är väldigt viktig och i synnerhet nu när man då saknar en riktig nia. Och det är väl lite det som händer då borta mot PSG. Spelmässigt, chansmässigt, då är City bättre. Men det är PSG som vinner matchen. Och det är klart att det finns ju en tyngre anfallstrio och en tyngre spets i City då. I PSG jämfört med City. Och där tycker jag att Gündogan, när han nu är tillbaka, är definitivt en viktig spelare. Mm. Andra matchen i din trippel. Manchester United vinner över ett Atalanta som inte riktigt har imponerat i ligan lika mycket som de har gjort tidigare år med Gasperini, eller hur? Man får väl säga att båda lagen har väl inte riktigt levt upp till förväntningarna. Atalanta har ju nu helt plötsligt fått en kravbild på sig. Man har levererat ett par säsonger i rad. Men nej, jag tycker inte att Atalanta är lika bra nu som man har varit de senaste säsongerna. Och det är framförallt det jag bygger mitt spel på. Att United möter ett Atalanta som inte är lika bra som tidigare säsonger. Och ett United kanske som trivs när det är Champions League-hymner och strålkastarljus en vardag. Ja, i alla fall en viss anfallare då. Cristiano Ronaldo som klev fram som frälsare här i senaste mötet mot Villarreal. Han älskar de här matcherna och jag tror att United, precis som jag har också spelat United i den här matchen, Atalanta något sämre. Och det börjar bli jobbigt läge för Ole Gunnar och då brukar han ju faktiskt lösa det. Mm, det är väl så. När saker och ting går dåligt, man tror att det ska bara gå ännu sämre, då kommer de här segrarna som gör att han blir kvar. Minst 9 liv har han, eller hur Daniel? Han har minst 9 liv. Ja, han har det. Och det är precis som Jesper säger. När det ser som sämst ut i United har det kommit en sån där succéinsats. Och så har fått Solskjaer köpt sig några månader till. Men på lång sikt är jag mycket tveksam och har varit länge till Ole Gunnar Solskjaer. Jag tror att det finns betydligt bättre tränare där ute för United. Sista benet i trippen, Daniel. Du tror också på Real Madrid. 2-1 i resultattipset. Tight match tror du också på. Det är italienskt möte detta. Det är Zerbi som kom från Sassuolo som tränar Shakhtar Donetsk mot Carlo Ancelotti, 2 stora taktiker. Mm, precis. Och jag vill också inne på Jespers linje här att i och med att Real slarvade bort 3 poäng senast mot Sherifferna så är detta en oerhört viktig match. Spellediga helgen som Jesper är inne på, det är också ett plus. Och, jag är inte speciellt imponerad av Shakhtar. Det är till och med lite tur som tog sig till Champions League. Så att på klass ska Real ha en bra chans här. Mm. Ska vi titta till topplistan? Vi har haft några gäster i studion så här långt, men ingen har lyckats slå min högsta odds-trippel. Vad säger ni?
Jesper, du har ändå kommit in på bronsplats. Ja, ja, det är ju en feg trippel senast, men man är med på listan och det är väl det viktiga. Nu har jag något högre odds på den här då, och sätter jag den så tar jag mig in på pallplats i alla fall. Oj. Men jag ska verkligen försöka knopa ihop något nästa gång så att jag får vara etta på listan. Och Daniel tänker det bara tur. Ja, jag får skälla på redaktören här. Jag visste inte om att topplistan styrs av odds. Jag skickar in en 3 odds här. Så. Även om den sitter så halkar jag långt ner på listan. Nej, Gurra tar ansvar här. För jag kommer hit flera gånger så kommer jag ladda på 10 odds här. Exakt, du kan bara börja med det här, sätta din 3, vad det nu är, oddsare, och sen så får du komma tillbaka. Du, för att varmt välkommen alltid upp till Stockholm, Daniel. Kika till kupongrensaren också. Ni har båda Zenit. Mm. Och du sa innan programmet här, jag visste att du skulle ha det, Daniel. Ja, nej, men har man jobbat med Daniel som både du och jag gjort tidigare så vet man ju hur han tänker. Och det har ju satt sig i ens egna tankebanor också. Men jag tycker att det är ett utmärkt läge för Zenit att möta Juventus här. Juventus som har börjat ligan sisådär. Nu har man varit bättre på slutet visserligen, men det var en tuff start. Men Champions League har man ju faktiskt inlett på ett väldigt bra sätt när man står på 6 poäng efter att ha mött Malmö FF. Och Chelsea. Nu åker man dock till Ryssland och Zenit tycker jag ändå har imponerat. Nu var det ju en lite speciell match här mot Malmö FF när de fick ett rött kort i tidigt jävla halvlek. Men de är lite bättre i år än i fjol. Ja, men det känns som ett riktigt bra lag. Och med tanke då på att Juventus har ett jobbigt spelschema i ligan. De möter ju Roma till helgen. Yep. Och sen är det Zenit på onsdagen. Eller Roma på söndagen, Zenit på onsdagen. Och sen har man Inter till helgen därefter. Så tror jag kanske att det är lite mer fokus på ligan här. Och att man slarvar bort tankarna lite här i Champions League. Och då passar Zenit på att ta 3 poäng. Låter ju nästan som en skäll när man pratar spelschema. Ja, exakt. Men det är du som har skolat oss, Daniel. Lyhörd på kontoret där på Kungstensgatan. Så är det. Så är det. Nej, men det är en jättefaktor här. Att man har 6 poäng. Att Zenit är bättre än vad de har varit tidigare. Jättebra mot Chelsea borta till exempel. Ja, även om man förlorade. Och sen har då Juventus det här tuffa spelschemat i ligan. Så det är klart att man inte åker till Ryssland med någon jätteinspiration. Det finns ett bra skrälläge för Zenit där. Det är ingen som kikar på 35 gånger pengarna Malmö som kupongrensare. De åker till London och möter Chelsea. De pengarna sparar vi. Malmö ser tyvärr pinsamt svaga ut som den Malmö-supporter jag är. Det har varit 2 svaga insatser vill jag hävda. Och, det blir svårt mot ett Chelsea som säkert kommer att rotera en 6-7 spelare. Spelar tyvärr ingen roll. Den där truppen är ju extremt bred och allting... Att inte Chelsea skulle vinna den matchen med minst 2, kanske till och med 3 eller 4 mål skulle förvåna mig. Ja, men du gjorde tidigare här en jämförelse med vilka var de mötte Malmö? Ja, men Real Madrid mötte de senaste begav sig i Champions League då, så mötte de ju Real Madrid. Det var visserligen i sista omgången och då var väl Malmö liksom helt utcheckade. Den spelades ju dessutom i december. Det var nästan över en månad då, från att Allsvenskan hade avslutats. 2015. Precis. Real ställde ett bra lag på banan. Blev 8-0 i den matchen. Jag tror inte att det blir så stora siffror här, men Chelsea, de står ju bara då på 3 poäng efter förlusten mot Juventus i Turin. Det blir liksom gas i den här matchen. Ja, men jag tror då, det är många offensiva spelare i Chelsea också som nog vill visa Tuchel. Det är ganska hård konkurrens där. Och man vill Vilka visa tänker att, du på då? Ja, men jag tänker på Ziyech, jag tänker på Timo Werner. Mm. Lukaku vill ju spela allt. Så att det är mycket möjligt att han faktiskt startar den här matchen också. Då. Han har ju skytteliga titlar och ja, så vidare. Ja, precis. Och nu har han ju inte gjort mål på några matcher. Nu väntar ju en ligamatch innan den matchen. Så där kanske han kommer igång med målprotokollet. Men Malmö är ju en match där alla känner att... De ska göra många mål. Och viktigaste mittbacken då, Anel Ahmedhodzic, dessutom avstängd. Så att det här kan bli blodigt. Gjorde mål för Bosnien så i form. Det var ju lite surt för Malmö. Mm. Ja, det blir Frans Brorsson och... ja, Lasse Nilsson har väl där också. Det är ju tyvärr inte spelare som håller på det här. Fralle Brorsson mot Lukaku då. Ja. Match i matchen att följa. Exakt. Ja, tar han ner honom, då kanske det blir den där landslagsplatsen som han suktar efter. Exakt, exakt. 35 gånger pengarna hur som helst. Då har man toppat... kupongrensar tabellen. Det är Dempa Kjellin från Premier League-podden som leder just nu. Här har vi den. 6-10 leder han på. Och där handlar det bara om att slå sig in. Ju. Mm. Ja, vi väntar några veckor innan vi kommer med sådan. Fimpen Eklund hittar in på 4-95 där. Vad han singlat in för jäkla spel? Ingen vet. Nej, han får inte... Bätta på hockey, va? Nej, exakt, exakt. Hörrni, det är en fantastisk dag idag. Inte bara för att ni sitter här. Vi ska även ringa ner till Split. Vi har nämligen Hajduk Splits andre tränare, eller assisterande tränare, Brännan med oss.
Och han har också tagit ut en trippel och har lite tankar kring Champions League. Så att Brännan ska vi ringa nu. Säger vi varmt välkommen till Betsson High Score. Brännan, Andreas Brännström. Nu vill jag egentligen prata 20 minuter om hur livet på Balkan är. Och framförallt då Split. Men vi kan väl börja i den ändan. Hur har du det? Jo, men jag har det bra. Och det som du säger, man skulle kunna prata rätt länge om både klubb och leverne här. Men sammantaget är bra. Och i laget, tätkänning, eller hur? Ja, det får man säga. Jag tror inte att det är någon som jublar över det här, utan det är snarare, varför leder ni inte? Det är den allmänna inställningen här. Ja, men det är en enorm klubb, eller hur, Hajduk Split? Med stora förväntningar. Ja, men det är ju sedan gammalt egentligen, sedan forna Jugoslavien. Så att det där sitter ju kvar, så att det är väl inte bara Splitslag, utan det är hela Dalmatien. Så att, ja, det är väl en fjärdedel, om enkelt räknat, av Kroatien. Nu sitter ju hela studion här och blickar mot helgen, blickar lite framåt. Vi älskar att liksom hitta spel, även i de mindre ligorna. Hur ser det ut inför Sibenik borta? Är det skadefritt? Hur ser Sibenik ut? Har du analyserat dem? Ja, lite lurigt. Det har ju varit landskampsuppehåll här och vi har ju rätt många som åker iväg då. Inte minst till U21 och U19-landslag och ja, till olika länder också. Så att man försöker hålla koll här och hoppas på inga skador innan de återvänder här de närmsta dagarna. Sibenik har bra koll på. De möter ju hela tiden vår nästa motståndare. Vilket gör att man får alltid ett slag så här som man har stenkoll på. Så att Sibenik kan vi. Ja, okej. Okay. Härligt. Du, vi ska inte bara snacka Balkan då, men vi går in på din trippel istället. Du tror på Premier League-lagen i nästa omgång Champions League. Du har spelat City, Atletico och Manchester United. Vi börjar med Manchester City som även grabbarna i soffan tror väldigt mycket på. Liverpool, ja, alltså Atletico säger de här. Jag sa fel. Atletico, Liverpool. Hur som helst. Alla är med på vad det gäller. Vi börjar City ändå. Ja, men City är ju i ett läge där de efter senaste smällen i Paris behöver vinna. Och de har väl en tillräckligt bra trupp för att göra. Jag tycker Brugge har gjort det bra, så det handlar inte om det. Men det är ju lite måste-match här för City. Jag tror att de kliver in och levererar. Men Liverpool då? Det är ju stor match. Atletico. Där tror du ändå på att de tar alla tre poäng. Grabbarna i studion, eller Jesper var inne på att det skulle bli kryss där. Tät match, Atletico börjar komma igång. Hur ser du på det? Ja, men ja, jag kan förstå det. Liverpool måste väl inte vinna heller. Dessutom kan man väl se här sista åren så har de haft rätt jobbigt med Atletico. Det är väl ett av få lag som har liksom kunnat kväsa Liverpool. Mm. Jag tycker att de just nu Liverpool ser så där läskigt bra ut igen. När alla är tillbaka och det är skadefritt och det är Salah och hela gänget. Så att de går liksom inte att hålla mållösa. Det är känslan att just nu går de lite på vatten. Mm. Och vi har gjort analysen i soffan här att Atalanta inte riktigt ser lika vassa ut som de har gjort under tidigare säsongen med Gasperini. Är det du tänker på här när du spelar Manchester United? Ja, men precis så. De var ju obehagliga för alla och nästan lite trendsättare i fotbollen här och allas poplag på något sätt. Och de är fortfarande bra, men jag tycker inte alls de ser lika bra ut som för ett år sedan eller sådär. Jag tänker så här, du hittar inspiration från olika håll i världen. Henrik Rydström sa att Pep Guardiola var en stor inspirationskälla för honom. Har du kollat någonting på Gasperinis taktik? Ja, det är klart jag har sett dem, och framförallt när de fick en oerhörd framgång där så följde man dem lite extra. Mm. De är ganska svårt lag att kopiera, inte defensivt men offensivt. Alltså, rullar man deras mål över en hel säsong så är det jäkligt svårt att hitta mönster. Man hittar mönster, men många andra lag hittar du tydligare mönster på. Så de är inte helt lätta att kopiera offensivt. Kopierar du Ole Gunnar Solskjærs taktik då? Den är också svår. Nej, alltså där... Nej, det gör jag inte. Jag tycker väl att United är ett lag som har rätt svårt att liksom, i ett etablerat anfallsspel liksom, metodiskt skapa chanser på samma sätt. Sen har de så otroligt bra spelare på vissa positioner att det smäller ofta ändå. Mm.
En tränare som var på väg att bli trendsättare efter att Pep Guardiola just hade pratat om honom i väldigt positiva ordalag var ju De Zerbi som tränade Sassuolo då när Pep Guardiola snackade. Nu är han i Shakhtar och det är också din kupongrensare. I resultattipset har du 1-1 Shakhtar Real Madrid. Kupongrensaren är alltså kryss 4,55 får man för den. Där letar du in på topplistan ganska högt upp om den skulle sitta. Hur tänker du kring den matchen? Alltså det är väl konstigt att spela kryss egentligen, alltså det är rakt kryss, men lurig match för Real. Jag tycker heller inte att Real har sett superbra ut. Däremot har de ju haft en Benzema som liksom har löst det på många sätt så där. Det är inte Ramos och Varane. Det är inte, alltså, de har hackat lite grann, men ändå gjort tydliga resultat här. Tack vare en framförallt stekhet forward, tycker jag. Inte lätt match i oktober att åka till Ukraina. De där, det är väl mest brassare i det där laget. Mm. Men de har sin Champions League-rutin. De lever lite för det där år för år. Ligan brukar ju rulla på. Så det är en jäkla lurig match. Mm. Och ni håller ju med i soffan, eller hur? Det blir tuffare i all att bara åka och vinna den. Ja, vi tror väl på seger för Real, va? Ja, ni tror på seger, men ni tror att det kan bli en tuff match att åka och vinna. Precis. Det fanns ju några argument som vi gillade där, att Real då efter den chockförlusten senast verkligen måste ta det här matchen på stort allvar. Och jag såg faktiskt Shakhtar en del här innan Champions League och har personligen rankat ner dem en del jämfört med tidigare år. Så att, jag tror rätt mycket på Real. Jesper? Ja, nej, men jag tror på Real, men det är klart att det finns inga lätta matcher i den här gruppen. Nej, någon som är tuffare vill åka till Ukraina. Ja, men så är det ju, definitivt. Men med Benzema, bara skjuta ner era argument här på Real. De tajtar till bakåt här och så löser ju Benzema det där framåt. Vet du vad jag gör, Brennan? Ja. Jag ryggar dig. Din kupongrensare. Skönt att ha någon med sig i det här. Vad sa du? Skönt att ha någon med sig i det här. Ja, jag spelar krysset rakt av till 4-5 gånger pengarna. Och sen så lirar jag Hajduk. Då får inte du prata om det. Men jag lirar Hajduk, Elia. Jag tycker att du är solkysst. Du känns harmonisk. Och det är sånt jag tar med mjuka värden inför liksom, fotbollsmatcher. Det kan vara klokt. Ja, det är härligt. Stort tack för att du var med. Tack själva. Lycka till. Hej då. Tack. Ja, nej, men vad säger ni? Han var solkysst. Ja, men vacker verkligen. Och kändes harmonisk. Ja, ser ut att trivas där nere. Bra analys. Svensk, precis. Ja, men det kan räcka långt. Jag vet att olyckligt brukar vi inte köpa den typen av analyser, men jag gillar det. Jag har lämnat alla möjliga olika analyser till Olen genom åren, eller hur Daniel? Det har varit barnafödsel och tandvärk och allt möjligt. Dina Talles barnafödare. Jaha, okej. Har ju gett eko i fotbollsvärlden. Så är det verkligen. Hörrni, ska vi kolla på hela kupongen då? Från resultattipset.se. Full Champions League-omgång som sagt. Flera matcher har vi pratat om. En som jag är lite intresserad av är Barcelona mot Dynamo Kiev. För att de Shakhtar som ett ukrainskt lag som har väldigt mycket brassar. Dynamo Kiev har ju typ halva ukrainska landslaget. De jobbar då lite annorlunda än vad Shakhtar gör. Där tror ni samtliga på seger för Barcelona. Men det är tufft här nu. Alltså. Ja. Det gäller att börja vinna matcher. Det gäller att vinna den här. Ja, verkligen. Det här är ju, nu har man ju rejält ställt till det för sig. Och ska man ha någon möjlighet att ta sig vidare i gruppen så måste man ju bara vinna den här matchen. Men jag tror på något sätt att man tar sig samman och slår Kiev. Jag tror att Barcelona har noll skott på mål efter två matcher i Champions League faktiskt. Det är ju synnerligen chockerande. 2-0-3 förluster då på pappret. Men hur ser du på dem här och nu? Vad tänker du kring Barcelona? Nej, men det är klart att tittar man på det laget. Nu finns väl Ansu Fati förhoppningsvis tillgänglig också. Det är ju en av de största talanger jag har sett i alla fall i fotbollsvärlden. Det är klart att han inte är uppe på samma nivå som han var innan skadan. Men successivt börjar han att finnas tillgänglig också. Jag menar, du har en Depay och så vidare. Du har ändå en trupp som ska ha en bra chans hemma mot Kiev. Det måste vi ändå säga. Även om Barca såklart är flera klasser sämre än tidigare säsonger. Man ser att ni synkade i era skallar. Det ser ungefär likadant ut. Ajax Dortmund, där kan vi ta för givet att det blir mycket målchanser i alla fall. Mm. Två lag som gasar. För vi vill hoppas att Haaland är tillbaka då. Ja. Hade ju en skada innan landslagsuppehållet. Och det märkte man ju direkt i Dortmund att utan Haaland så är det ganska fantasilöst och tunt där framme. Men med Haaland borta mot Ajax, det kommer att smälla åt båda hållen säkerligen. Ja, jag tänkte på
inte Barcelona, jag tänkte på Chelsea mot Malmö där. Du sa att det inte skulle bli 8-0, 4-0. Ändå storsegrar här för Chelsea. Ja, jag tror som sagt inte mycket på Malmö i den här matchen. Och just nu också att man har så viktigt... man är ett viktigt skede i ligan också, allsvenskan. Kanske blir att det blir lite rotationer också borta på Stamford Bridge. Så att klar fördel Chelsea såklart. Information som ni ska ta in, gubbar, det är att Milans mycket duktige målvakt Maignan har skadat sig. Han är opererad, till och med borta 2 månader. Så vi får räkna efter... jul för Milans del. Har inte riktigt fått resultaten med sig, även om jag tycker att de har stått för ganska bra prestationer överlag i Champions League så här långt. Zlatan eventuellt tillbaka i den här matchen. Men tuff match mot Porto. Ja, han fick ju sig en omgång där mot Liverpool i premiären. Sen hade man lite otur med ett rött kort mot Atletico och förlorade den matchen sent. Men riktigt tungt med målvaktsskadan där. Kom in som en ersättare till Donnarumma och får nu operera, så att det är på sikt ett riktigt stort minus i både ligan och Champions League med målvaktsproblem. Mm, PSG Leipzig då, där tänker jag mycket mål. Mm. Tänker att Leipzig har inte speciellt mycket att förlora i den här matchen, utan det är bara att trycka på gasen även för dem. De har inte så många andra planer. Nej, men otroligt irriterande för dem såklart att de förlorar senast. För att PSG som kanske inte riktigt är redo än, och de kommer väl kanske toppa sin form framåt våren. Ja. Då hade det faktiskt kunnat finnas möjligheter att lugga de här. Men PSG bör väl bli bättre för var match som går här. Messi nu. Börjar bli Messi bättre börjar se bättre ut, även om man kanske fortsätter att gå på lite plumpar i ligan. Så i Champions League den liksom stora tillställningen i veckan, så att här kommer man vara på tårna. Mm, vi tittar till topplistan då i resultattipset. Jimmy Jonevret alltså, 46. Svårslaget, Jesper. Ja, det är väldigt tufft. Jag är ju nöjd med min tredje plats här. Exakt. Man vill ju alltid vinna, men jag börjar inse här efter att ha spelat ett par omgångar i resultattipset att just 46 poäng, det är ruskigt svårt att komma upp i. Man får 6 poäng för rätt resultat. Okay. Och sen får man 3 poäng för rätt tecken. Mm. Man kan få 4 poäng också om man har ett resultat rätt, så att säga. Mm. Så att det finns en liten skala där. Och då tänker jag att det är 10 matcher. Du är 60 poäng topp. Mm. 46 poäng, det är ganska bra. Ja, galet på. Själv kommer in på 30. Ja. Hälften då, det är helt okej. Ja, då har man ju satt, mer eller mindre då, så har ju satt 5 matcher rätt. Ja, Daniel, kanske är någonting för dig att gå in och... ja, för hålla koll på den listan framöver. Ja, exakt. vi ska se till framförallt så att kontrollrummet har koll på listan. Mm. Om det är så att det sitter. Hörrni, stort tack för att ni kom hit. Champions League, nu rullar vi på. Mm. Kul att vara här, tack. Och omgång 3-4, det är där allting bestäms, är det inte så? Jo, men så är det. Vi ska se på slakten i London bland annat, där Malmö, AIK-hjärtat där. Jag gnuggar in det. Nej då. Men, är det så, Jesper? Nej, så är det verkligen inte. Inte i det här fallet faktiskt. Jag tycker man ska faktiskt känna en stolthet när ett svenskt lag tar sig hela vägen. Och otroligt imponerad av det Malmö gjorde i kvalet. Men det kan ju bli så också att luften går lite ur också när man väl har säkrat den där biljetten. Och sen är det ju en otroligt tuff grupp. Mm. Nästa gång vi är tillbaka, då är det Premier League. Hoppas att vi ses då. Stort tack för att ni har tittat. Ciao!